på lycka nu från mig fotbollslag till IFK bandy, Björn Bäckna och Patrik Spångberg. Med lite övriga fruar och behag. Kommer ni få en röd ros? Fick man på Gösta Westlings tid, kommer jag ihåg. De fruarna fick en röd ros. Kommer ni på det ikväll? Jag hör inte. Fruarna på Gösta Westlings tid fick fruarna alltid en röd ros. Ja, jag vet inte hur de blir ikväll. Nej, det blir tistel. När samlades ni i en process? Ja, det var lite förfester här och ja. Överallt. Så att, det var väl en kvart hela, över 11 i morse. Hela klubben här? Ja, hela klubben här. Är det några speciella priser som delat ut? Vilket är det mest hedersamma priser som delas ut? Jag vet faktiskt inte. Har ni hedersamma några priser och så? Vi har väl inga direkta, så det är väl de som tränar mest. Ja, jag kan bara säga, jag vet inte vad klubben har, men jag som kliver av här nu i år har samlat ihop några specialpriser till vissa spelare som jag skulle tacka under åren. Aha. Kan du avslöja något? Det här läggs ut senare. Så här, så. Ja, det kommer senare, gör det. Men det är vissa spelare och tjejer som ligger med varmt om hjärta, kan jag säga. Ja, ja. Kommer ni vidare, gå vidare till Harris eller någonting? Sen, Ja, jag kommer inte gå vidare, men det är mycket möjligt att grabbarna kommer att gå vidare. Ja. Nej, men ha en trevlig kväll, så jag ska vidare nu till Hugo. Ha det bra. Tack.